Dag 3, läsning True Devotion to Mary med St. Louis de Montfort. I Faderns, Sonens och den helige Andens namn. Amen. Artikel 2. Maria är nödvändig för Gud i själarnas helgelse. Maria är nödvändig för Gud i själarnas helgelse. Det sättet och uppförandet som de tre personerna i den allra heligaste treenigheten värdigt har uppfyllt vid inkarnationen och Jesus första ankomst eftersträvar de fortfarande dagligen på ett osynligt sätt i hela kyrkan. Och de kommer fortfarande att sträva efter det ända till tidernas fullbordan i Jesu Kristi sista ankomst. Gud Fadern gjorde en samling av allt vatten och han gav det namnet havet, Mare. Han gjorde en samling av alla sina nåder och all sin nåd och kallade det Maria. Denna store Gud har en mycket rik skattkammare i vilken han har samlat allt han har av skönhet och prakt, av sällsynthet och dyrbarhet. Och även hans egen son. Och denna enorma skattkammare är ingen mindre än Maria. Som den heliga har kallat Herrens skatt. Av vars överflöd alla människor är rika. Guds sonen har meddelat sin moder allt som han har förvärvat genom sitt liv och sin död. Sina oändliga förtjänster och sina beundransvärda dygder. Och han har gjort henne till skattmästare för allt vad hans far gav honom till hans arvedel. Det är genom henne som han tillämpar sina förtjänster på sina lemmar och medlemmar. Och som han förmedlar sina dygder och delar ut sina nåder. Hon är hans mystiska kanal. Hon är hans akvedukt genom vilken han låter sin barmhärtighet flöda varsamt och rikligt. Till Maria, hans trogna maka, har Gud den helige ande meddelat, förmedlat sina outsägliga gåvor. Och han har utvalt henne att vara utdelare av allt han äger. På sådant sätt att hon delar ut till vem hon vill. Så mycket hon vill. Som hon vill. Och när hon vill. Alla hans gåvor och nåder. Den helige ande ger ingen himmelsk gåva till någon människa som han inte ger igenom hennes jungfruliga händer. Sådan har Guds vilja varit som har velat att vi skulle få allt genom Maria. Så att hon som utarmad, ödmjuk och som gömde sig ända in i intenhetens avgrund genom sin djupa ödmjukhet hela sitt liv. Nu skulle berikas och upphöjas och äras av den högste. Sådan är synen hos kyrkan och de heliga fäderna. Om jag talade till fritänkarna i dessa tider skulle jag bevisa vad jag har sagt enkelt med det här. Skulle förklara det mer utförligt och bekräfta det med de heliga skrifterna och fäderna och citera de ursprungliga avsnitten och ge bevis från flera olika solida platser som kan ses utförligt i boken av Fader Poir, La Triple Couronne de la Vierge. Men eftersom jag talar särskilt till det fattiga och enkla som är av god vilja och som har mer tro än vad forskarna ofta har. Som tror enklare och mer förtjänstfullt nöjer jag mig med att säga sanningen helt klart rätt ut. Utan att stanna upp för att citera latinska passager som de inte skulle förstå. Ändå, utan att göra mycket forskning, kommer jag inte att underlåta att ta fram några av dem då och då. Men låt oss nu gå vidare med vårt ämne.
eftersom nåden fullkomnar naturen och äran fullkomnar nåden, är det säkert att vår Herre fortfarande är i himlen lika mycket Marias son som han var på jorden, och han följaktligen har behållit den mest fullkomliga barnets lydnad och underkastelse gentemot den bästa av alla mödrar. Men vi måste anstränga oss för att inte uppfatta detta beroende som någon förnedring eller ofullkomlighet i Jesus Kristus. För Maria är oändligt under sin son som är Gud, och därför befaller hon honom inte som en mor här nedanför skulle befalla sitt barn som är under henne. Maria, som helt och hållet förvandlats till Gud av nåd och av den härlighet som förvandlar alla de hela helgonen till honom, ber ingenting, önskar ingenting, gör ingenting i strid med Guds eviga och oföränderliga vilja. När vi läser då i skrifterna av de heliga helgonen Bernard, Bernardine, Bonaventure och andra, att allt i himlen och på jorden, till och med Gud själv, lyder under den heliga jungfrun. De menar att den auktoritet som Gud har behagat att ge henne är så stor att det verkar som om hon hade samma kraft som Gud. Och att hennes böner och vädjanden är så kraftfulla hos Gud att de alltid övergår till bud hos hans majestät, som aldrig motstår hans kära moders bön, eftersom hon alltid är ödmjuk och anpassad till hans vilja. Om Mose genom sin böns kraft dämpade Guds vrede mot israeliterna på ett sätt så kraftfullt att den högsta och oändligt barmhärtige Herren, som inte kunde stå emot honom, sa åt honom att låta honom vara så att han kunde bli arg på och straffa det upproriska folket. Var får vi inte med mycket större förnuft om vi tänker på den ödmjuka Marias bön, den värdiga Guds moder som är mäktigare med hans majestät än alla änglar och de heligas böner och förböner tillsammans, både på himlen och på jorden. I himlen befaller Maria änglarna och de välsignade. Som en belöning för hennes djupa ödmjukhet har Gud bemyndigat henne och gett henne i uppdrag att fylla de tomma troner med helgon från vilka de avfallna änglarna föll av stolthet. Den högstes vilja som upphöjer de ödmjuka, Lukas kapitel 1, vers 52, är att himmel, jord och helvete böjer sig med god vilja eller dålig vilja till befallningarna från den ödmjuka Maria, som han har gjort till härskarinna över himmel och jord, general över hans arméer, skattmästare av hans skatter, utdelare av hans nåder, arbetare av hans största under, återställare av människosläktet, människors medlare, utrotaren av Guds fiender och hans trogna följeslagare av alla hans storslagna under och triumfer. Gud fadern önskar få barn med Maria till världens fullbordan, och han talar till henne dessa ord: bo i Jakob. Jesus Syraks bok kapitel 24, vers 13, det vill säga: gör din bostad och boende i mina förutbestämda barn, förutbådade av Jakob, och inte i djävulens fördömda barn, förutbådade av Esau. Precis som i den naturliga och kroppsliga generationen av barn finns det en far och en mor, så finns det i den övernaturliga och andliga generationen en fader som är Gud och en moder som är Maria. Alla sanna Guds barn, de predestinerade, har Gud som sin fader och Maria som sin moder. De som inte har Maria till sin moder har inte Gud till sin fader. Detta är anledningen till att de förkastades såsom köttare, schismatiker och andra som hatar vår välsignade fru eller betraktar henne med förakt och likgiltighet. Inte har Gud för sin fader, hur mycket de än skryter om det, helt enkelt därför att de inte har Maria för deras mamma. För om de hade henne som sin mor skulle de älska och hedra henne som ett sant barn naturligtvis älskar och hedrar mamman som har gett honom liv. Detta var dagens läsning, dag 3,
från boken True Devotion to Mary av St. Louis de Montfort. I Faderns, Sonens och den heliga Andens namn. Amen.